Hej, hej! Halloj, halloj! På dig! Ja, nu tänkte jag köra lite talk. Passa på när jag har en lugn stund och att det är lite lättare att prata när man sitter. Jag tänkte köra lite walk också. Inte mycket walk blir nu, utan det blir mest talk. Och just nu befinner jag mig i Storstockholms län. Så jag är inte alltid i stugan på landet. Ibland är jag i en mindre ort som tillhör en lite större ort uppe i Norduppland. Och ibland så är jag då i Storstockholms län. Och oftast då i en förort. Det är det jag föredrar och ibland måste man hålla andra människors sällskap. Man vill ju finnas till, hjälpa till så gott man kan utifrån sina egna förmågor. Hur gör du? Det jag tänkte prata om, det är lite om makt. Har du makt? Har du makt över ett djur? Eller har du makt över dina barn? Eller tar du bara ansvar? Du får jättegärna skriva någonting. Hur du har det, hur du gör. Och hur du ser på det här med makt. Ja, det här med makt. Det är ju självklart då relativt, som jag alltid brukar säga. Finns ju då en jättestor maktelit. Det finns ju en makt i varje land. Och det är ju olika typer av ledning, ledarskap. Det finns ju diktaturer, det finns ju demokratier och republikaner. Och ja, det finns ju alla möjliga olika typer av så kallade statsskikt. Eller skikt heter det. Jag vet inte hur det heter, vad det heter, men skitsamma. Till exempel, vi kan till exempel ta vägar, asfalterade vägar som vi ska åka på. Då är det någon som har ansvar för vägarna. Och är som har ansvar då för att vägarna är säkra att åka på. Och om det är ett hål i vägen och du inte ser det här hålet, har du då gjort fel? Har du ett ansvar att se till att det inte händer dig en olycka? Eller är det den som då har makten över våra vägar och som ska se till att vägarna då är säkra att åka på? Ja, allting är ju självklart då en någon typ av definition, eller det handlar ju självklart om lagar och regler. Det är lite olika i olika länder. Vissa tillhör ju då unioner och så vidare. Det enklaste hade ju varit om vi på hela jorden, där det finns samhällen eller städer, hade då samma system. Hur vi då ska ta oss fram i, där det finns trafik, där det finns fordon. Det kan ju vara de här elcyklarna, elskotrarna som finns nu. Det kan vara vanliga cyklar, det kan vara bilar, det är transportfordon. Ja, det finns ju hur mycket olika sätt som helst att transportera både varor och människor och även djur då, på. Och det här med makt då, det är ju inte bara någon som bestämmer över våra vägar. Det finns ju större organisationer eller koncerner, företag som då har betydligt mer inflytande över mänskligheten på jorden. Och det kanske, allting är ju på gott och ont. Det som är tråkigt är ju då när det här med diktaturer, när det finns någon som har behov av att skada sitt folk, befolkningen, medborgarna i sitt land. Och det verkar ju faktiskt vara så att där det finns diktatorer, där är det ganska mycket uppror nu. Det är mycket så här massdemonstrationer och det är
totalt kaos. Och tyvärr så är det så att människor försöker då skada varandra med hjälp av olika redskap och vapen och så vidare. Och det här med vapen är ju tyvärr något som verkar vara en affärsrörelse. Det är som jag brukar säga, follow the money and you will find the answers. Följ pengarna och du kommer hitta svaren. Och det är i stort sett så överallt på hela jorden nu. Det mesta handlar om pengar, hur man kan tjäna pengar, mycket pengar. Och desto större vinster, ju bättre verkar det vara. Men ju fler större vinster ett företag har, en organisation har, och ju högre löner själva vd:arna, cheferna, ja, makteliten, människorna med det här största ansvaret egentligen då, som då oftast har högre löner. Men om det då blir att det skenar iväg, att en del kanske tror då att de är värda extremt mycket mer än någon annan som jobbar hårt i samhället, så känns det ju lite grann som att där har vi ju då lite problem. Det är problem att vissa människor då svälter, vissa människor har knappt ens tak över huvudet, mat för dagen eller vatten, rent vatten och så vidare och så vidare. Och det här är ju ingenting som du inte känner till. Men det jag vill att du ska fundera på, vi säger till exempel att du skaffar barn och du har någon typ av makt över dina barn att lära dina barn. Du har ett ansvar att lära barnen då hur de ska klara sig i livet, hur de ska, ja, varifrån man till exempel får mat ifrån, varifrån, eller hur du kanske ska lära dig att kommunicera istället för att bråka. Om du är ett barn då som är van att få precis det du vill och du kanske bara skriker så får du det du vill för att du har kanske någon då förmyndare, vuxen, förälder som kanske inte orkar ta makten eller ta ansvaret. Och då kanske man bara ger den personen något. Ungefär som att en del då vill ha högre lön än andra. De är värda något mer än resten av befolkningen. Du får jättegärna gilla, du får jättegärna dela. Anledningen till att jag säger att du jättegärna får dela och gilla, och du får gärna också då kommentera på ett snällt sätt. Du skriver då kanske, eller om du har en fråga, du kan ju ställa en fråga och jag försöker titta och kolla om någon har skrivit någonting, frågat något och så vidare. Anledningen till det här, det är för att kunna se om det är folk som kanske sitter hemma ensamma, som inte kommer ut, som kanske vill se lite stadsmiljö. Här är en parkering med bilar. Mina fönster är kanske inte absolut de bästa fönstren nu då, men eller ja, de renaste fönstren. Självklart så blir det det här är spontant, det är enkelt, det finns ingen direkt plan. Dock så är jag en människa som har då behov av att tänka mycket, att fundera över saker, vrida och vända, ta reda på fakta, göra efterforskningar, ta reda på vad är det som händer, varför är det på detta viset? Varför är det på detta viset? Och hur tänker du? Det är ju våra tankar som styr det mesta som sker här i livet. Hur tänker du? Vad är det som gör att vissa har mer makt än andra, vissa värda mer pengar än andra, vissa skapar sig något. De kanske också ger mer än andra. Vissa ger mer och då kanske de också är värda mer. Vissa bara tar och är aldrig nöjda. Skriv gärna någonting, gilla gärna, dela gärna så att fler och fler kan få ta del av
nya perspektiv, nya synvinklar, kanske få insikter, tänker på ett nytt sätt. Har du djur, husdjur? Har du skaffat ett husdjur eller flera husdjur? Då har du ett ansvar att ge dem mat, rent vatten, kärlek, sällskap. Har du skaffat djur för att du ska äta djuren? Jag vet att där det är kallt, där det är snö, där det är jättesvårt att överleva, få i sig kanske då näring, proteiner, på grund av då väldigt svåra levnadsförhållanden, så alltså förstår att man kanske måste döda djur, man måste äta djur, man måste fiska och så vidare och så vidare. Men då är det djur som har levt i det fria. Djur som lever i det fria, som har sin frihet. Ja, då kan man kanske slakta dem, döda dem och äta dem. Så där har vi då både ansvar. Vi måste ju då, det är lite etiskt, moraliskt. Ska vi äta våra vänner? Vilka har intelligens och inte intelligens? Jag kommer ju aldrig kunna äta hönsen som vi har. Kan äta äggen. Äggen kan jag äta. Vi plockar in äggen, lägger dem svalt eller kallt. Och de håller väldigt länge. Och det är otroligt mycket näring i äggen. Vi behöver inte döda våra så kallade familjemedlemmar. Våra tama djur som vi har då skaffat. Och vi har då ansvar och makt över våra höns, våra djur. Vi har ansvar över våra katter, hundar och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, lite grann om makt och om du har makt. Vilken typ av makt har du? Gilla, dela. Ja, tänkte jag köra lite. Jag måste ta mig ut här då. Det är blå himmel igen, solen skiner och jag är så glad för den här värmen och solen förföljer mig. Det är 12 grader, det är perfekt så här på hösten. Man vill ju helst inte ha, jag vill helst inte ha massa snö. Inte här i samhället eller i städerna och så vidare. Om man vill åka skidor, pulka, göra aktiviteter i snön så kan man göra det. Men lite mer om det här med makt då. Någon har bestämt att alla måste betala. Eller man måste betala på vissa ställen man ska parkera. Och det är också någon typ av makt. Vi betalar jättemycket skatt. Extremt mycket skatt då för att av det vi får in då i intäkter, inkomster och så vidare. Vi får behålla ungefär 10%, inte ens det får vi behålla då av det vi får in. Så varför kan inte det gå på skatten då? Varför kan man inte hälsa på en när och kär vän, en förälder eller vad den är, vem den är vi ska hälsa på? Varför måste man betala och varför måste någon då bestämma över det här? Ja, ha det så jättebra! Och jag kramar från Bibis. Hejdå!